Hej och välkomna. Idag är det torsdag. Såg en hackspett här igår. Får se om vi ser den idag igen, annars kan jag ju klippa in den faktiskt. Det blåser. Sydost kanske. Ovanligt på våren. Igår pratade jag om den här Beatles-låten från 1963 som precis av en slump hade blivit återupptäckt. Jag tror inte att det är någon slump. Jag tror att det är planerat. Jag kommer tänka på Abbas scenshow, den sista de gjorde nu, som bestod av avatarer. En show bestående av avatarer med Abba och finansierad av, det var PPM. Så en statligt finansierad AI-produktion kan man kalla det. Och då tänker jag så här. Är det någon som försöker säga någonting till oss? Vi möts av nyhetsklipp konstant hela tiden nu. Som talar om att senast var idag, tror jag det var Universal, som ville förbjuda AI-träning av via molnmusiktjänster. Ska det nu exponeras vad ABBA är för någonting, vad det svenska musikundret egentligen är? Cardigans. Vilket sound de hade, Cardigans. Gula studion. Var fick de all sin svindyra utrustning ifrån? Märkligt nog nästan exakt samma utrustning som Beatles hade när det begav sig. Vilka har tillgång till sån teknik 40 år senare? BBC har ju förmodligen det. Vilka samarbetar med BBC? Eller är nästan samma sak.
Red Bee Media. Svenskt. Ericsson ägt. Vad är detta? Vad sätter det Virgin Record i det hela? Och vad sätter det de andra stora musikbolagen i det hela? Virgin Records. Mega Records. Columbia, Sony. Hur kunde Spotify? Hur kunde Spotify? Vet han, Daniel Ek. Hur kunde han vinna över Apple och Sony Music i kampen över streamingtjänster och musik? Hur är det möjligt? Man frågar sig gång på gång. Hur är det möjligt? Har någon bestämt att Sverige ska vara kärnan av den svenska eller av världens musik under? Britney Spears. Vad heter hennes största hit? Den heter Toxic, va? Var mixades Toxic någonstans? Jo, den mixades i Solna. Eller kanske Haga Norra. Av Merlin Records. Merlin Records. Merlin. Är inte det en engelsk motortillverkare, va? Är det inte märkligt? Vad hamnar ABBA i allt det här då? Jag vet inte om ni har besökt Polarstudion innan den lades ner och blev sånt här gym. Jag var där i alla fall. Jag har aldrig varit i någon lyxigare miljö någonsin i hela mitt liv. Jag förstår inte hur någon människa kan vara kreativ där. Man vågar inte röra på någonting. Jag såg Dylan en gång på 90-talet på Cirkus av alla platser. Nästan där ABBA-museet ligger nu. Bob Dylan var försenad till sin egen konsert. Och hade flytt från securityn. Så att en privatperson hittade honom på Strandvägen. En kvinna. Så han åkte på hennes pakethållare på en cykel till Cirkus från Strandvägen. Han sa inte så mycket på den konserten. Vad kan det ha varit? 94 kanske? Han sa bara en sak. One of my all-time favorite groups is called ABBA. Min favoritgrupp genom alla tider eller alla kategorier heter ABBA. Vad menade kära Robert Zimmerman med det? Menar han att hans absoluta favoritband alla kategorier var ABBA?
Jag tror inte han menade. Jag tror han skämtade. Dancing queen, you can die, you can die, having a time of my life. Ooh, watch that sign, walk to me, to the dancing queen. Ja, vem vet. Man kanske kan fråga Bob Dylan om ABBA verkligen är hans alla tiders favorit. Och varför ska det här exponeras nu då? Ja, det är ju som med den ekonomiska krisen. Att Sverige inte har drabbats hårdare än, det är bara för att vi kommer sist. Vad är anledningen till det, att det har varit så viktigt för Sverige att ha kontroll över musikindustrin? Ja, det är väl den starkaste propagandan som finns. Jag menar, tänk om det skulle vara, om jordens hela samlade ungdom skulle lyssna på 100 olika Bob Dylan-artister. Det skulle ju aktivera ungdomarnas hjärnor något så fruktansvärt. Så det skulle inte gå att kontrollera. Samma sak med Beatles. Jag har alltid gillat Beatles. Men jag har aldrig lyssnat på Beatles. Allting är jättebra. Produktionen och låtarna och tekniken, allting bara är bara super. Men på något sätt så är det helt själlöst och ointressant. Det är samma sak där. Har de skrivit någonting som aktiverar den mänskliga hjärnan? Nej. Strawberry Fields kanske. Let me take you down, 'cause I'm going to Strawberry Fields. And nothing to get hung about. Strawberry fields forever. Living is easy with eyes closed. Misunderstanding. Ja, Strawberry Fields är kanske deras vackraste låt. Och det är ju psykedelia då. Då handlar det om att ta kontroll över psykedelian i samhället. Därför tilläts Beatles göra Strawberry Fields.
Jag hörde på P1 igår att det var en forskare på 50, slutet av 50-talet tror jag, som forskade om hallucinogener. Och han provade själv. Och han kom fram till att hallucinogener var det bästa som fanns för att aktivera nervbanorna i hjärnorna. Och han kom också fram till efter att ha testat de här svamparna, så kom han fram till att det värsta hotet mot ungdomarna och den värsta indoktrineringen, det utgjordes av, hör och häpna, skolsystemet, utbildningssystemet, var den värsta typ av hjärntvätt som existerade. Efter han kom fram till det så la man ner forskning av hallucinogener, all forskning. Jag tror att BBC når ut till 500 miljoner tittare världen över. Och det kontrolleras då av Red Bee Media. Rött Bee Media. Som ägs av familjen Wallenberg, verkar det som. Eller kontrolleras i alla fall. Så uppenbarligen så har de identifierat att media spelar en ganska viktig roll om man vill kontrollera världen. Måste jag börja. Jag tror jag sa igår att vi hade en spännande tid framför oss. Och det vi kommer få reda på nu som nästa grej, det är just media. Och hur det sitter ihop med underhållningsindustrin. Och hur det används för att kontrollera befolkningen. Hjärntvätta befolkningen. Jag tänkte på det här med intelligens också. Det finns ju många som hävdar att människor från Afrika och Mellanöstern inte har någonting här att göra. För att de är ointelligenta. Då tänker jag, den första frågan är: de här människorna som hävdar det, har de gjort något IQ-test på sig själva? Tänk om de är idioterna. Men det var inte det jag skulle säga, utan det här med att sprida ut information om att afrikaner skulle vara idioter. Det tror jag är en stor fokusförflyttning. För att jag tror inte det handlar om hur högt IQ man har. Hur högt IQ jag har och hur högt IQ du har. Och hur högt IQ alla andra har. Utan
Jag tror att fokusförflyttningen består i att flytta fokus från hjärntvätt till att människor har olika förutsättningar. När det själva verket handlar om att vi i generationer har blivit hjärntvättade för att inte våga använda den hjärntrust vi faktiskt besitter, även om vi har dåliga förutsättningar. Vi säger att jag har 80 i IQ. Sen har jag blivit hjärntvättad i hela mitt liv. Så att jag har utvecklat en rädsla för att tänka individuellt, självständigt. Utan jag tycker att det är tryggare att gå på vad gruppen säger. För då vet jag att ingen kan ifrågasätta mig. Nu verkar det som vi hade ett litet tekniskt avbrott där. Men nu är jag tillbaka i alla fall. Ja, men då tänker jag så här. Om man har en förutsättning att kunna vara så smart som man är född till. Om någon då har indoktrinerat en hela livet att skrämma en från att använda de hjärnceller man har blivit begåvad med. Då kanske man bara använder 50% av sin hjärnkapacitet. Och då spelar IQ ingen roll längre. Utan det som spelar roll då, det är vilket land som har haft minst och mest hjärntvätt. Det land med minst hjärntvätt vinner alla dagar i veckan. Förstår ni vad jag menar, eller var det komplicerat? Komplicerat förklara. Så fokusförflyttningen består då i att börja tjafsa om att att afrikaner är dumma i huvudet. Även om det skulle vara så att en amerikan har sämre förutsättningar. Amerikan. Ja, vi säger amerikaner. Vi säger afrikan då. Även om det skulle vara så att en afrikan hade sämre förutsättningar rent intelligensmässigt mot en europé. Så spelar det ingen roll, för att det är ändå ingen som vågar använda sina hjärnor. Så att om afrikanen bor i ett fritt demokratiskt land, så kommer han kunna använda en större del av sin hjärnkapacitet. Kanske till och med vinna ett schackparti mot en europé. Om nu schack skulle vara ett mått på intelligens. Vem är det som har bestämt att just IQ ska vara ett mått på intelligens? Jag vet inte om vi kan filma stormen lite här, eller storm, det är inte storm, men det är märklig, stark, sydlig vind för att vara i april. Nu kanske det har mojnat lite.
Alltså håll utkik nu efter rubriker om media. Media och nöjesbranschen. BBC. Red Bee Media kommer ni nog inte få höra någonting om. Men den här intervjun med Elon Musk och BBC, den är ju inte gjord av en slump. Det förstår väl alla. Jag tror att det finns en stor chans att vi nu väldigt, väldigt snart kommer få se svensk och brittisk public service totalt haverera. Och vad ska vi göra då? Vi måste ju då ta kontroll över det. Och göra något bättre än vad de har gjort tidigare. Apropå public service så såg jag på Aktuellt igår. Och han, den här boxer Robert, som är ibland en reporter, tech-reporter, ibland en ekonomisk reporter. Men han tipsade igår om att det enda sättet som vi skulle kunna få lägre matpriser, det var om vi som medborgare ställde krav och handlade smart och inte accepterade att köpa dyra varor. Men snälla boxer Robert, hur ska medborgarna kunna utmana en monopol? Det förstår du väl att det inte går. Det är ju riggat. Det du pratar om kanske skulle fungera i, om vi hade ett fungerande ekonomiskt system med fri konkurrens mellan de olika livsmedelsföretagen. Men det har vi ju inte. Hur tänkte du där? Eller var du tillsagd att säga det där för att skapa ännu mer uppgivenhet bland befolkningen? Innan han föreslog det här så föreslog han att... Eller han förklarade varför vi inte hade sett sjunkande matpriser redan nu. För att råvarupriserna och livsmedelspriserna gick ner för ett halvår sedan, berättade han. Jag kommer inte ihåg om det var exakt ett halvår han sa, men ungefär. Och då förklarade han att det var en fördröjning innan de här prissänkningarna nådde oss konsumenter. Så att när den där fördröjningen hade tagit slut, då skulle vi se lägre matpriser. Och sen precis efter det så säger han emot sig själv och säger att det kommer inte bli några lägre matpriser om inte konsumenterna kräver det. Vadå kräver? Är det ingen som kräver humana matpriser? Det är väl det enda konsumenterna kräver just nu. Så det som SVT lyckas med då, med boxer Robert, det är att skapa total förvirring, total maktlöshet och sen så det som jag pratade om igår, att visa för att skapa den här osäkerheten, att vi inte ska veta. Vi ska inte veta hur vi ska kunna betala hyran nästa månad.
En annan sak jag tänkte på, det är det här... Nu glömde jag bort vad jag skulle säga. Vad skulle jag säga? Kanske inte ska prata så mycket här i skogen. Det kanske finns troll. Nu kom jag på vad jag skulle säga. Nu glömde jag bort. Jo, jag tänkte på det här med april. Och SVT:s och mainstreamsmedias rapportering om ungdomar som attackerar med typ svärd i skolan. Vad handlar det om? Jag tror att det kan vara så att SVT och mainstream media, alltså Aftonbladet och Expressen, har skrivit på något märkligt avtal där de går ihop och förbinder sig att rapportera om sådana här händelser. Och att de kanske får pengar på ett eller annat sätt för att rapportera det. Och på det sättet så har de blivit fastbundna till att fortsätta med den här vansinniga rapporteringen. Kan det vara så? Jag har inga bevis, men jag är väldigt övertygad. Så övertygad man kan vara. Kommer ni ihåg den här Jerusalem Dance Challenge? Jerusalem dansutmaning. Ungefär en sån typ av grej. Alltså någon typ av välgörenhetsorganisation. Typ som Missing People. Som har gått in och skrivit något avtal med mediabolag. Det tror jag är vad som sker i rapporteringen om terror. 911 112. Vilka kontrollerar de där numren? Om ni vet mer om hur det fungerar med det här terrorrapporteringen. Det handlar ju också om att det effekten av den här rapporteringen om de här terrordåden i skolorna, det är ju att det ökar. Det handlar om vapenkontroll, vapenlager. Vilka är det då på mediebolagen som känner till det här? Ägarna kanske? Kanske redaktörerna? De som ger ut direktiv till journalisterna. De har ju redan slagit fast att det är agendajournalistik de arbetar med. Så vad hindrar dem? Elon Musk lyckas i alla fall med, inte sin intervju, utan det han gjorde innan. Det var att han kategoriserade BBC, tror jag, och kanske SVT också. Ja, det är SVT också. Som state funded, tror jag. Statligt finansierat mediebolag. Och då gick Expressen ut och försvarade SVT i
SVT Kulturnyheter. Ja, ni hör så dumt. Och sen dagen efter så gick han och tog tillbaks det och sa, nej men vi kanske ska ändra den kategoriseringen och säga att det är offentligt finansierad media. Och med den lilla korta brovinken så har han lyckats få upp ögonen för hela världen vad statligt finansierad media är och public service. Det är så jävla snyggt. Jag menar, om man gör det så spelar det nästan ingen roll om man har varit på någon kapitalistisk, globalistisk ond sida tidigare. Det är så uppenbart då vad han verkar för just nu. Han verkar för upplysning. Förklara för världens medborgare vad public service egentligen är. Tack för att ni tittade och ha en fortsatt fin vecka. Hej då!